Så där. Okej. Okay. Nu har vi involverade. Har vi dansat? Och så har vi sjukt lite. Men jag vet. Ni kan hjälpa mig sjunga. Ja. Nu tänker jag bli allra bäst och bygga upp ett lag. Då får vi svara väldigt länge. Men okej, okay, vi säger röstningssystemet på sketchen också kanske. Det är ju helt bra. Vi kanske inte behöver visa. Just om vi pratar om det. Okay. I alla fall, det är samma nummer som smsar. Men istället för att skriva cosplay skriver man sketch. Så alltså, CF2, mellanslag, sketch, också numret. Alla har förstått. 72672. Det rimmar ju väldigt bra. Och CF2 sketchnummer. Precis, fast inte nummer bokstaverat eller siffran. Ja. Men det fattar jag. Eller? Eller gör ni det? Ja! Nej, okej. Tveksamt. Okej. Hur går det? Kan kolla? Ja, gå och kolla. Så, måste vi göra mer för sen. Kom igen nu! Gangnam Style! Och i så fall måste jag få berätta en historia. Nej! Kan jag få berätta en historia först? Ja! Okej, så här var det då. Jag jobbar i en bokhandel. Och jag har en kollega som är betydligt äldre än mig. Och en dag så kom han upp till mig på jobbet och bara: Jonas, jag måste visa ett jätteroligt klipp för dig. Det här var kanske en månad sedan. Och jag sa, ja, men absolut. Visa mig ett roligt klipp. Och han går in på YouTube och så skriver han Gangnam Style i sin här. Men du börjar tappa. Den här, nej, jag tror inte. Jag filmade för honom. Vad roligt. Och han sätter igång den och börjar köra bakom kassan. Yeah.
이만 볼 때 노는 여자 이대다 싶으면 못 봐도 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런가